håller man den här bara så. Så då. Nu får jag till vardagsrummet. Och jag som ni såg. Hallå, nu kommer jag att filma här. Så nu, jag ska bara filma lite en kort stund. Bara så att ni vet, jag varnade. Jag pratade med Emil och Ida. Nu kanske jag pratar lite. Vad var det, TV:n? Vi kanske inte syns just lika. Då spelar jag lite i kärnet och jag filmar min dator som är värsta kass. Och det är mörkt ute. Syns jag? Det är mörkt ute. Wow, vad fantastiskt. Men jag ska vänta på. Men jag har bara håret. Så jag fick linna från Ellos. Och sen så den här tröjan. Det är en fleece. Som jag fick för flera år sedan. Jag fick den för flera år sedan. Jag vill inte ha det. Men jag fick så här. Så, och sen så är det rosa elevan. Och den har en sagt fleece. Och jag tycker den är riktigt skön. Sen så har jag också par lite som ser ut som från Ellos. Från Ellos. Men imorgon lördag då blir det massa städning. Skittråkigt, men sånt är livet. Och sen på söndag så kommer en av mammas systrar och barnen från Holland, för mamma är från Holland. Och då ska jag göra någon sminkning, göra någon videoskärm. Kanske det får se. Eller så är den här sommarsminkningen. Men med någonting i alla fall. Men så jag vet inte, jag ska fundera på att byta örhängen. Ja, det är så sett inte med det. Ja. Ja, men jag tänkte bara säga lite det. För jag har inte gjort någon video då. Eller jag kommer inte ihåg. Jo, jag har visst gjort video då. Men alltså, min glass är så att hindi. Jag tycker jag är jättegullig. Ser du ut? Och det är såhär fruktsoppa. Som man släppade vid. Ja, men jag tänkte bara se det. Och sen så... Ja, det var den här videon. Tack och hej! Eller... Mwah! Så stänger man. Så, hejdå! Och godnatt. Om det inte kommer någon mer video.